Tack för att jag har blivit inbjuden att prata om kanske den mest intressanta och viktigaste aspekten av kulturmiljön och stadsplaneringsprocessen, nämligen människan. Det är ju till syvende och sist så att det handlar om människan och det mänskliga. Och så gick tongångarna. Jag tänker nu tillbaka i tiden här på andra perioder då vi också har fått ett visst uppsving för den sociala dimensionen i stadsplaneringsprocessen. Efter kriget, när man såg tillbaka i backspegeln på de enahanda och torftiga stadsdelar som då hade byggts och man upptäckte att det saknades mötesplatser och att mötesplatserna var viktiga för att dana en demokratisk människa och faktiskt få folk att se varandra och träffas i föreningsliv och annat. Och här ser vi Årsta torg förstås här på 50-talet och så. Och en annan period som faktiskt ägnade sig mycket åt sociala frågor i stadsbyggnadssammanhang, det är ju 70-talet. Och här ser vi då Jan Gehls arbete från 1971, Livet mellan husen. Och bakomliggande The Death and Life of Great American Cities av Jane Jacobs från 1961. Och de började att läsas då, men de är faktiskt väldigt aktuella idag också. Och det handlar ju om modernismens framfart och hur vi ska träffas, mötas och se varandra. Nej. Så där. Ja, så tänkte jag komma till ett sånt här stadsutvecklingsprojekt som vi redan hört Urban prata om. Och det är ett område som väldigt många vill slita och dra i, höll jag på att säga. Nej, men det är ju ett väldigt spännande område. Ni ser, det är en del av ett stort stadsutvecklingsprojekt som heter Söderstaden. Och idag så ser det delvis ut så här fortfarande. Inte den övre bilden då, men det är nämligen så att slaktverksamheten, man slutar slakta här på början av 90-talet. Och den här anläggningen som vi ser där nere på bild från 1912 var den klar. Den var ju ett sätt för staden att visa så här är vi moderna. Så här är vi en storstad som hänger med. Som är i likhet med på kontinenten så har vi moderna hygieniska anläggningar. Och den här anläggningen har hämtat inspiration, mycket stark inspiration, kanske som ren blåkopia av anläggningen, slakthusanläggningen i Breslau. I det dåvarande tyska Breslau, idag Wrocław i Polen. Och så här ser det ut idag. Och det är en funktionsblandad stadsdel med en stor mångfald, kan man väl säga. Fortfarande är 40% av verksamheterna här som ägnar sig åt livsmedel. Det finns inte några bostäder här ännu, men det ska byggas 3000 nya bostäder ungefär. Ja, det får vi se, för snart kommer programsamrådet och då får vi se vad som är tänkt. Här arbetar ungefär 2900 människor idag. Ja, och i och med detta omvandlingen så har kulturförvaltningen och Anna Rygård som är här någonstans. Var är du någonstans? Där är du. Initierat en så kallad kulturlivsundersökning. Och detta är för att få med kulturen in i den nya stadsdelen. Det ska ju omdanas. Livsmedelshanteringen och många av de tillhörande företagen ska flytta. Och det planeras för ett nytt livsmedelsområde i Larsboda, längre söderut. Och här ska alltså helt enkelt en ny stadsdel växa fram. Och då börjar man undra, hur ser kulturlivet ut här? Och är det någonting som vi skulle kunna ta med i den framtida planeringen för kulturliv i stadsdelen? Och då gjorde kulturförvaltningen så att man
fundera på hur metoden skulle se ut. Och då var det kulturaktörer som skulle intervjuas och en hel del kulturdata som skulle samlas in. Och det tänker jag inte prata så mycket om just kulturdatan, men det är ju helt enkelt statistisk och sammanställningar av till exempel vilka som har fått stöd, kulturstöd och ateljéstöd och annat. Och viktigt var ju den etnologiska undersökningen som genomfördes av Stadsmuseet då. Och här fick man tag på människor som faktiskt verkar i området idag och som faktiskt har en otroligt god kännedom om också andra sociala samband, andra verksamheter som pågår i området. Och då genomfördes ett antal djupintervjuer eller samtalsintervjuer också under det gångna året här, och det fanns också fokusgruppsmöten och man företog vandringar tillsammans i området. Totalt 16 informanter. Och då börjar ju ett nätverk och växa fram här utifrån detta. Och då fick man reda på otroligt mycket vad som försiggick här egentligen. Så det, här har vi scenografi och här har vi också en interiör i det som nu ska omvandlas till en restaurang i den före detta hudboden. Så ni kan ju förstå att de här interiörerna har ju också en viss historia på den fronten. Tarmrenserier och så. Ja, och det som framkommer i de här undersökningarna, det är ju experter vi talar om här. Det är alltså kulturaktörer som vet väldigt mycket om stadsomvandlingsprocesser och de vet också mycket om området i sig. Och man menar och för fram här att det är det medverkande och det utövande och det att göra. Inte bara konsumera kultur utan också vara med. Den tanken att medborgarna ska ha tillgång till utrymmen och inbjudas att delta, medverka och verka. Att helt enkelt släppa makten, att släppa initiativet till medborgarna själva. Lokal, varsågoda. Ja, här är fortsättningen av metodiken och nu i dagarna så kommer den här undersökningen ut och den är alltså helt ny från kulturförvaltningen och den går säkert att få på nätet. Ja. Så det genomförs workshops med staden och den heter då Slakthusområdet, en kulturlivsundersökning. Och jag tror att det här är en jättespännande sätt att få tag på både en professionell kunskap men också en kunskap från medborgarna. Här är slutsatserna. Lämna öppet för det oplanerade. Vågar man det? Mångfald och variation. Kulturinstitutioner. Och så finns det ju engagerade kulturaktörer redan. Skulle man kunna ta med dem i processen? Och sen det viktiga. Tillgång till lokaler. Här har vi då uppdaterad information om forskningsläget kan man säga när det gäller stadsplanering och kulturmiljö och sociala dimensionen. Och den här naken stad, här har vi Sharon Sukin och hennes loftliving och börjar ju då diskutera gentrifieringsprocesser i början på 80-talet. Och sen det här med naken stad, autentiska urbana platsers liv och förfall. Det är ju en fortsättning på Jane Jacobs och en parafras på den titeln på den boken. Men det finns mycket att säga om den här naken stad, men det som är viktigt här och som jag tycker vi bör lyfta fram i de här processerna, det är ju detta att kulturaktörer är ju varumärkesbyggare. Och varumärkesbyggare bör få betalt. Det betyder att när processen liksom har kommit igång, det betyder markpriserna höjs och det investeras och det fortsätter så att säga att rulla på med nybebyggelse, så ska de här konstnärerna och de aktörerna, de ska få något tillbaka. De ska få stanna kvar under rimliga hyresförhållanden. Det är vad Sharon Sukin kommer fram till i Naken stad också, även om det andra är amerikanskt. Hur mycket tid har jag? Ja, för då tänkte jag att i den här kulturlivsundersökningen så bidrog jag med några utblickar i hur det ser ut på andra ställen och vad vi skulle kunna lära oss av det kanske, eller inte lära oss. Och då har vi då Highline här
Och det är också ett slakthusområde, Meatpacking District, som då har omvandlats ganska rejält under många år. Så vi ser här den här upphöjda parken då, som var en tidigare räls där man transporterade råvaror på Manhattan upp och ner. Och idag finns då under High Line ett kvarter kvar av ett väldigt, en väldigt stort område med kött- och livsmedelshantering. Det som är kvar av Meatpacking District idag. Och det här har folk jobbat väldigt länge. Jag var där och intervjuade och pratade med folk. Och detta är ju så spännande. För då är det alltså det nya museet här. Whitney Museum of Contemporary American Art. Mellan det och Standard Hotel så ligger den här lilla kvarteret. Och då betyder det att du kan gå upp på Highland och så kan du titta ner på vad som händer här. Så då blir det ju liksom som en form av performance. Alltså det ingår i ditt besök i det här området. Du går på museet, du sitter högst upp på Standard Hotel, tittar ner och ser slakthusverksamheten. Och annars så är det stora företag som har etablerats här. Vi är i Rom och där är det staden som äger slakthusområdet, Mattatoio e Testaccio. Och det är idag ett kulturkluster med alternativa föreningar och mataffärer för ekologisk mat och också en makro som är en konsthall. Och vi har också en musikhögskolan här. I Terrastamo, alltså Helsingfors slakthusområde från början av 30-talet, byggnadsminne. Här har man valt en inriktning som är, ska serva de omkringliggande bostäderna, 20 000. Man har alltså inga bostäder i området. Det har man i, faktiskt på Highline har man nu börjat sälja bostadsrätter i närheten. Men då får de skriva under på att de inte ska störas av lukt och buller och liknande. Här har man det inte i området, utan här är det... Det ska vara billigare, det ska vara lättillgängligt, det ska vara för barnfamiljer och andra event. Och de har en slakthusdirektör som alltså organiserar arbetet. Och det kan vi även se här att fokusgruppen som vi ser i Stockholm här, de har önskat sig det här. Det ska vara en tydlig och organiserad ledning för verksamheten. Som kan ha med kultur att göra och vad människor vill göra. Ja, så kommer vi till Köpenhamn, Köttbyn, och här har de valt en 24 timmars lösning där man då har, det finns ju ingen som bor här ännu heller. Natten så kan man bullra så mycket man vill, även på morgonen här, och sen så kommer då butikerna och öppnar här och även restauranger på det här viset. Så det är tänkt att man ska kunna dela utrymmet. Men det blir ständiga konflikter, framförallt när det gäller parkering. Här har vi visionen för Köpenhamn 2020. Stadsliv är människor och stadsliv är för alla. Och som ni hörde så har ju Stockholm bytt devis från Stockholm, en stad i världsklass, till Stockholm, en stad för alla. Och det var ju väldigt välkommet och väldigt bra. Men vi har ju fortfarande några bilder kvar. Det här är visionen för Söderstaden 2030. Och därför så jag tycker det är väldigt intressant att titta på de här begreppen. Och vi har ett forskningsprojekt om det, Gabriella Olshammar på Göteborgs universitet som leder. Som handlar just om de här begreppen. Vad är det man olika människor talar om egentligen? Om vi tar ett begrepp som funktionsblandning då. Vad betyder det egentligen? Kan man blanda funktioner? Kan man blanda sånt som bullrar med bostäder? Nej, det kan man inte. Men om man inte skriver under ett avtal att jag ska tåla det där. Men samtidigt måste man ju sträva. Man måste ju ha en... Ja, vi får se helt enkelt vad menas med funktionsblandning. Och mångfald, det är också ett jättespännande uttryck, för det kan användas på olika sätt. En mångfald av visuella uttryck,
mångfald av människor eller mångfald av, ja, ni vet nog flera exempel på det där. Så jag skulle bara säga att jag tycker det är jättespännande att placera in vår egen tid som nu är rakt upp för den sociala dimensionen. Det är verkligen sociokulturell dimension. Det är inne nu. Och när har det varit så andra tider? 40-talet, 70-talet och idag kan man säga. Och sen de här begreppen och hur de här visionerna med de här bilderna, hur de ser ut och vad vi så att säga kan förhålla oss till där. Vad är det för slags människor som gestaltas? Den vita mannen på cykeln i alla visionsbilder, det har ni säkert sett. Så, och internationella exempel, man kan ju hämta, och det gör ju verkligen planerarna, de hämtar ju verkligen kunskap också internationellt sett. Men det var intressant tycker jag när man ser att Slakthusområdet, när det byggdes, hämtade inspiration från Tyskland. Men idag så hämtar vi dem inspirationen från New York eller andra metropoler. Och sen kulturlivsundersökningen, helt ny sitt slag. Det är ett komplement förstås till Urbans analys här av Slakthusområdet och Stadsmuseets inventering av bebyggelsen i Slakthusområdet. Sen kan det då, och denna kan i sin tur, kulturlivet, att planera för kulturlivet kan synliggöra sociala samband som kanske inte bara har med kulturlivet att göra utan också ett nätverk av. Alltså skulle den undersökningen kunna användas genom att undersöka kulturlivet så får man liksom fatt i andra sociala samband också. Och därmed kanske stärka kontinuiteten. Jag menar, om man inte känner till de sociala nätverken så kan man ju inte ta med sig dem i framtiden. Ja, och sen är det här inlägg i debatten om olika slags kunskap. Och Christer Olsson gör ett jätteintressant arbete där. Och Emmy Lanemo, de hade en artikel nu just om de här, den professionella kunskapen och människor på platsen och vad allt detta kan bidra med. Och det känns ju som, och jag tror att en kulturlivsundersökning kan bidra med båda dessa delar. Så det finns olika sätt och metoder att helt enkelt få fatt i de där sambanden. Så detta kan sägas vara en form av cultural planning. Varför inte? I Stockholm, eftersom vi, Tjörn och Stockholm har lite olika förutsättningar. Och så ser ni, 8 december, Daniel, så får vi veta mer om vad som händer i Slakthusområdet. Tack så mycket!